Och det är svårt när man inte kan danska. För jag såg att liksom han började prata. Och jag kände bara att, oh shit, det vet när man bara... Man sjunker ner i stolen och bara, lägg av, det här förstår jag inte. Och så tittade jag så här, så mjuk på min syster och min bror, och tänkte jag, det är kört. Ingen av oss kan danska. Det här bara händer just nu. Och det är på något sätt så himla roligt att man inte alls förstår. Men det är inte så roligt när man sitter där och man vet att nu gäller det att svara. Det är skitkorkat att skicka upp 3 eller 4 göteborgare i dansk livesändning i den största kanalen när man ska försöka lansera deras skiva och det inte kan språket. Det är jättekorkat. Nu där satt vi. Ja, ni får föreställa er vad som hände liksom. Det var, har ni sett sådana här tjeckisk barnprogram någon gång? Och sådana här skuggbilder som på pinnar? För Ulf kunde nämligen danska helt plötsligt. Han bara började svara. Och så började de ha en dialog sådär. Och där satt jag och min bror och min syster liksom och utan boll på en Davis Cup-match. Man liksom bara förstod att nu var det ens replik. Och den svarade tydligen där. Och nu var det Ulf igen. Och där var det danska igen. Så där satt vi. Och jag kände oss så korkade. Riktigt korkade. Sen nästa gång när man klev därifrån, då hade man lärt sig en sak. Kolla språket så att du kan prata språket nästa gång du går in. Det måste finnas en engelsk människa. Alltså, att det måste vara okej att prata engelska, för engelska pratar vi ändå. Even if our English was very dry at that time. Den blev lite utsmetad efter ett tag, kan jag säga. Jag var riktigt stolt. Vid ett tillfälle så åkte jag från Harrods. Nej, det heter det. Heathrow, och jag skulle köpa ett par glasögon. Så jag gick in där, skulle vi ha ett par glasögon på engelska. Och jag var så inne i tugget, för vi hade varit där och gjort Top of the Pops med All That She Wants 6 veckor i rad. Så man liksom bara, I know this. Jag kan det här verkligen. Och så frågade hon mig, ja, och när ska du komma tillbaka då? Fast på engelska. Alltså när kommer du tillbaks? Hur länge ska du vara borta från ditt hemland ungefär? Och jag bara, pratar så bra engelska. Vad trevligt. Alltså man lär sig. Man lär sig. Man måste lära sig. Man måste lära sig. Ja. Vad hjälper det människa? Om man vinner hela världen, man förlorar sin själ. Det är en ganska bra tanke. Vad är det som man själv har som man hela tiden längtar efter? Och som man faktiskt inte har lämnat till Gud själv. För Gud har ju skapat, jag tror att Gud har skapat mig och dig. Han har skapat längtor i både mig och dig. Som han sakta genom att du lämnar det till Gud kommer att på något sätt träda små trådar. Och till slut kommer du bli alldeles briljant på någonting. Kanske är det någon enkel sak. Kanske är det någon svår sak. Kanske är det någonting som har rört riktigt ont i ditt liv. Jag har varit överfallen vid ett tillfälle. Ordentligt. Även det sa jag till Gud att nu får du ta hand om det här. Men vaknade med en kniv mot halsen en natt. Ett fan hade brutit sig in. Jag lämnade det till Gud. Jag längtade efter att bli fri. Och jag upplevde att jag blev det så småningom. Som ett sår som jag fick som sakta läkte när Gud fick ta hand om det. Och det fick lov att bli en bit av början på min livsberättelse. Den är ju inte färdig än. Men det är ändå en bit av den som jag skriver här. Alltså helandets många ögonblick när man varit med om en traumatisk sak. Jag skriver också om den självbild som sakta gick sönder. För man kan komma och ha väldigt gott hjärta och väldigt god vilja. Och så helt plötsligt så står man gentemot hela Manhattans modervärld. Och tror att jag ska kunna gå tillbaka och vara densamma efteråt. Men det går inte. Det går inte, för jag har fortfarande, precis som den lilla tjejen inom mig, inte fick vara med helt plötsligt. Och bli liksom stum. Så var det även när jag stod framför en tv-kamera eller stod framför en vanlig fotograf.
Och de tittade på mig, la huvudet på sned. Och så sa de, we can't work with this. Vi kan inte arbeta med det här materialet. Och vad jag kände ibland var bara, ursäkta, jag är ingen modell. Jag är en artist. Du gör mig snygg på den här bilden. Vi jobbar nu. Så säger jag idag. Det är bara att liksom påminna om att ursäkta, du har ett jobb att göra. Du ska ta ett kort på mig. Jag kanske inte ser ut som en modell, men det är ett strunt jag fullkomligt i. Vi ska göra ett foto som är fint. Jag bara säger, det är inga konstigheter, eller hur? Men det gjorde inte jag när jag var 23. Kan jag säga. Jag gick och grät. För jag såg inte ut som man skulle. Jag sjöng inte som man skulle. Jag var inte lika cool som man skulle. Jag var inte ute i drogträsket som alla andra var. Jag var med rinner. Jag ville inte. Jag var den jag var. Och jag upplevde att Gud var väldigt, väldigt, väldigt med mig i allt det här som hände. Men jag fick många törnar och jag lärde mig sakta, sakta. Så idag när någon säger och tycker att men, you know, we haven't got clothes for her size. De har ju size 0, det är ju så här liksom. Och de här byxorna passar inte den här tjejen. Nej, för de är pyttesmå och det är inte jag. Så kom igen. Sy. Ja, men det får man väl säga. Alltså, man vill sy kanske man får säga. Men man får väl säga att ja, men då fixar vi någonting. Va? Det ordnar vi. För idag har jag skinn på näsan och idag flyttar ingen på mig. Jag skulle bara önskat att jag hade det tidigare. Men då hade jag inte haft någon historia att berätta om. Att de här medierna som är runt om oss, de skadar oss. De skadar dig och mig. När man inte har rätt, ska man säga, raster på. Filter. Glasögon. Sätt egen bild. När du sitter och tittar en tv-kväll hemma. Det är lördag och klockan är 8. Du sitter och sappar. Hur många av er kollar på kulturprogrammet? Bra där. Alltså det är så lätt, inte alltid. Jag får räcka upp halva handen, men det är helt omöjligt. Det är så lätt att liksom när man ska koppla av så hakar man på det där som är det lilla enkla. Det lilla enkla som erbjuds. Men varför lyssnar man inte på det som är bäst för en? Dra långa linjen. Utveckla, vad är det egentligen de säger? Jo, de röstar ut folk på tv. Är det Robin som ni kollar på? Ja, precis. Då är det liksom Bert-Åke Larsson som hoppar i fel tunna någonstans. Ja, men då röstar vi på den. På allvar. Det är underhållning. Det är trevligt. Det kan vara jättetrevligt ibland. Du vet inte säga att det inte är trevligt. Det är trevligt. Men ibland kanske du behöver någonting annat. Kanske jag behöver någonting annat. Ibland kanske vi behöver sitta på någonting annat. Ibland kanske vi behöver ge fjärrkontrollen till hunden eller vad ni har som gömmer saker hemma. Har någon tvååring brukar det funka jättebra också. Hyren annars. Göm det ett tag. Se vad som händer när du bara stänger av. Kolla vem du blir. En liten stund. För jag tror att det är någonstans det kommer bygga dig mycket mer. Det är ett väldigt, väldigt spännande liv jag haft. Jag har haft mycket roligt. Jag har haft mycket jobbigt. Och jag har fått lära mig så extremt mycket om mig själv. Extremt mycket om mig själv. För det är svårigheten när man prövar så. Det är när det trycks ordentligt ner så man fattar vad det är som stämmer och inte stämmer. Och när jag drabbats av de värsta sorgerna i mitt liv, då har inget underhållningsprogram varit bra för mig. Vet ni att jag ett tag i mitt liv bara läste sagor som jag visste utgången på. Helt på riktigt. När jag skulle läsa litteratur, då var det fina bilder, enkel text. Och jag visste att Tarosa skulle bli väckt av prinsen till slut. Perfekt litteratur. Min mamma har berättat liknande. För hon fick cancer, hon överlevde. Men under cancern så var det bara vissa historier som hon läste. De som hon kunde. Var snälla mot oss själva. Det ska vi nog. Tack för att ni har lyssnat. Jag ska gå vidare och stämma in i Lucky Love där borta med de andra galna människorna. Och jag ser fram emot en trevlig konsert. Ni är hemskt välkomna hit. Och behöver ni gå hem och dra något härligt gammalt över er så känner ni fria att göra det. Vill ni dra något nytt så går det också bra.
Vill ni gömma fjärrkontrollen så fråga min 3-åring hur man gör. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Och tack för att ni väntade på mig. Jag fick en hönshjärna. Och det har jag. Det står jag för. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Jenny. Och eftersom tiden är så där lagom lång nu tills ni ska köra här om en stund, så tänker vi att ställa fram lite böcker. Och är det någon som vill köpa så går givetvis så bra. Men signera kanske får spara till efteråt. Eller vad säger du? Du är snabb, hon är snabb. Skulle det vara så, så funkar det nu. Och annars finns möjligheten efteråt också. Tack så jättemycket för att du har delat av ditt liv. Och fortsätter att göra det. Jag önskar dig Guds välsignelse i fortsättningen. Om du skriver eller sjunger.